Nu från Disneys Frost 2. Elsa är tillbaka. Du kommer inte tro vad Elsa gör när hon sjunger. Tryck på knappen och se henne röra sig och sjunga. Hon sjunger bara för dig. Och du kan sjunga med också. Dockan Elsa, magi i rörelse. Rör sitt huvud och mun. Från Jack Specific.